Hejsan hejsan, jag heter Julia och just nu så pluggar jag ekonomi och IT på Stockholms universitet. När jag skulle välja till gymnasiet så var det väldigt viktigt för mig att linjen var studieförberedande eftersom jag redan visste att jag ville studera vidare. Men sen så kände jag också att jag vill ha roligt och därför så blev estet det självklara valet för mig. Under mina 3 år så hade jag så kul och jag utvecklades något enormt mycket. Och jag gick från att vara en väldigt blyg tjej till att få självförtroende och verkligen tro på mig själv. Och det här självförtroendet, det fick mig sen att våga söka till en musikutbildning här i Stockholm. Och det är jag otroligt tacksam för idag. Det bästa med estet, det var ändå de helt fantastiska lärarna som hjälpte och stöttade mig i allt. Vår fina klass, men också att man fick vara sig själv. Hade någon gett mig chansen idag att göra om de där 3 åren så hade jag lätt gjort det. Så jag rekommenderar verkligen dig att söka till estet.